de Uppala. Ja, det var en elak kärring. Nej. Är ni lika förvånade som jag att jag är här? Jag skulle bara vända förbi apoteket på väg till veckans likvaka. Och då släppte färdtjänsten här på Möllan. Manfred Larsson, en välmedicinerad yngling på 95 jordsnurr. Ja, men jag vet nog vad ni tänker. Är kärringar Larssons gubbe? Nej. Inte nu längre. Nej, hon kilade tyvärr vidare förra veckan. Ja, till en annan gubbe alltså. Ja, när dörde jag nog fan inte på ett bra tag. Ja, det var nära en gång, men jag kan ge mig fan på att hon förförde liemannen och nu vägrar den jäveln att komma tillbaks. Kan det ha varit sånt där mobilt apotek han pratar om? Nej, fan inte igen. Ja, nej, kärringar, hon har ju parkerat sin rullator både här och där. Och sista sidan får man väl säga. Ja, nej. Ja, det var Hjalmar 93 år och det var Gösta 91 och så var det Sune 89, you name it. Samma visa varenda natt. Man vaknar av gnisslande djur och så en gubbe som skriker aj, aj, aj. Mm. Och sen hittar personalen dem på Mörrum. Med trygghetslarmen utdragna. Ja, tackar jag. Ja. Gubbarna, de faller ju som furor för honom också. De sparkar undan käppen för dem. Då blir det blöjbyte där på golvet. Kan man inte hålla tätt så får man hålla täta tät, som hon sa. Jättekul. Nej, men med åren får man väl säga att det är okej. Ja, hon tar ju ändå koll på gubbarna så det blir ju sällan mer än en natt per skalle. Ja, de dör som flugor. Ja, ibland mitt i så kallade half night stands. Vad ser ni här? Några bänkvänner? Säljer ni såna här storpiller? Vad är jävla trio med komp då? Nej. Nej, jag tror den här gången är det lite seriöst med kärringar. Hon har stannat hos den här nya snubben i 3 veckor nu. Vet ni vad han heter då? Hassan. Hassan på rum 5. 75 bast! Ja, men ni hör ju själva, det är ju lammkött. Ja, grabben är ju knappt könsmogen. Fan har han här att göra? Mulleskolan stängt han. Nej, dumpad. Lämnad för en ungtupp. Och detta, medan en annan gör allt för att hålla sig fräsch och alert. Ja, varje torsdag så går jag på sån här seniorsparring på Friskis, om ni vet vad det är. Man får så här kaffe intravenöst och så slår man med käppen hysteriskt på sandsäcken som ser ut som tonåringar. Herre jävlar, vilken energikick. Det är en ny gammal 2.0. Ja, just det. Sen, ibland så är vi ute och glidflyger med veteranklubben och så. Vi kastar oss ut med varsin inkontinensblöja. Old and dry XL med dubbla skyddsvingar. Det är en fantastisk fallskärm i motvind. Ja, ibland så lossar vi karteterpåsarna och så leker vi bombflyg. Ja. Nej. Bitter slutsats. Jag är ärtig, slimfitt och laxosolaballong. Och jag är utsatt för ren och skär åldersfascism. Trodde jag.
Här om veckan då fattar jag ju varför hon har fallit för den där. Hittar den här lappen i hennes väska. Hon är ju poet. Hör här. På ett vårdhem i kris i Bordeaux. Blott en löskom man fick dela på. Vill man prata strunt får den snällt skickas runt. Men på en dejt kan den bokas för två. Ja, men ni hör ju själva. Karl vill ju inte bara ligga. Han tigger om liggsår, snorungen. Ja, nej. Så att nu har jag kilat vidare. Och börjat rejta Gullan. Gullan på långvården. Hon har sån här demens. Så hon blir nykär i mig varenda mör. Herregud, vilken bekräftelse. Nej, jag var ju på väg till apoteket nu då. Jag ska ha en ny hörapparat. Ja, så hon vet vad jag hör hemma. Nej.